när vi drar igång den här tredje kvartsfinalen. Mellan Frölunda och Djurgården, det är 1-1 i matcher inför den. Hall. Tyreskog skickar över den där. För avslut i mark. Djurgården leder. Oh, den studsar fram. Och då klarar hon Leidre Palme. En gratis chans i slutskedet. Kandell testar. Och det är mark. Sen är det playoff-möten där. Här ska vi se vad som händer för Djurgården. Kolla på Djurgården. Vilket läge. Och den där pucken i mål. Djurgården sätter dit den på returen. Ja, läckert. Det där är bra gjort utav Plosova. Stortalangen. Och här kommer Djurgården igen. Går man för 3-1 här. Hall skjuter igen! Hall är målskytt igen. När Djurgården drar ifrån i början på tredje perioden. Ja, den hoppar rätt. Den hoppar rätt. Här finns ju chansen. Ja, där kommer målet! Kan man behålla den i offensiv zon? Frölunda kommer här. På bred front. Nu finns det ytor för kvittering. Kolla här. Vilken möjlighet. Och Boman. Och returen. Pucken är nära att gå in. Engdon två gånger. Och det är 3-3. Det kommer att bli förlängning. 3-3 har vi. Djurgården hade alltså 3-1. Med 3,5 minut kvar ungefär. Karvinen. Håller i. Och spelar ju jättebra in. Och Boman pucken i mål. Frölunda avgör 2-1 i matcher till